Tack Rafif. Vi har ju samma koncept som vi har egentligen tillsammans beslutat de sista åren, att vi översätter de engelskspråkiga föreläsningarna. Så gör vi i år också. Så först av allt så önskar jag professor Dominic Wells varmt välkommen igen. Som ni hörde från Mars så har Dominic Wells varit här kanske längre än någon av oss andra. I alla fall mycket lång tid. Jag vågar inte säga exakt hur länge. Dominic Wells är professor i det som kallas för translational medicine, alltså en sorts överföring av grundläggande forskning till att få in det i klinik och behandling på Veterinary College i London. Och har förutom forskningserfarenhet också väldigt mycket erfarenhet av just implementering till klinisk forskning. Och har en bra förmåga att just det här täcka från oavsett vilken bakgrund vi har. Så warm welcome, Dominic. Good? Yeah, okay. Now you look like a pilot. Yes. Thank you. So first, I'm delighted to be back here again. And I say again because you've been very kind and invited me a number of times to speak to you. And I take that as a great privilege. So thank you very much indeed. Some of you will recognize me. Some of you probably won't recognize me because of the beard. But it is the same person. And what I'm going to do today is try and give a talk that will be relevant to all of you. Some of you will have heard me talk before. Others of you, it's the first time. So I'm going to do some introductory stuff as well as try and give you really up-to-date information about the state of experimental therapies. Så först av allt så tackar Dominic för att ha blivit inbjuden igen. Vi känner igen dig, till och med skägg. Och Dominic kommer att ge dels en grundläggande introduktion och sedan en up-to-date på vad som är det nya som händer i forskningen. Thank you. So I'm not going to say anything about the condition as in terms clinical terms because you're all very familiar with Duchenne and Becker muscular dystrophy. But what I'm going to give you is a bit of background that's important for understanding therapeutic development. And the key one here is that we have a huge gene. It's the biggest gene in the human body. It encodes a very large protein, although not the biggest in the human body. And it's a protein that has an important repeat structure. And it turns out that those repeats are not absolutely critical. And so this gives us an ability to manipulate the genetic information. Så här kommer Dominic in ganska direkt på en viktig information som har betydelse för sjukdomen. Och där Dominic hoppar över det som karaktäriserar sjukdomsbeskrivningen i sig och går direkt på orsaken till det och som sitter i den här genen, dystrofin, som är den största genen som vi har i vår arvsmassa och som kodar för ett enormt protein, ett av de allra största, även om det inte är det största. Och en viktig del i den här genen är att det finns en massa repeterade sekvenser. Och det kommer vara viktigt framöver som man kommer tillbaka till. För att de här repeterade sekvenserna behöver man inte alla de här repetitionerna för att ha en bra funktion. I will show you quite a lot of pictures that look a bit like this. This is, say, a muscle that is cut crossways. And so you're looking end on into the muscle. And dystrophin, the protein that is missing in Duchenne muscular dystrophy, is present at the edge of the muscle fibers just inside the muscle. Så här illustrerar den här bilden några saker som kommer tillbaka gång på gång i presentationen. Det är dels en bild på ett tvärsnitt av muskel med den här röda. Och det röda som man ser illustrerat där, det är färgning av dystrofin.
Dystrofin är det här proteinet alltså som kodas av dystrofingenen. And as you know, there are two forms of muscular dystrophy that are associated with this DMD gene. Duchenne, which is the more common, and Becker, which is less common. And the fundamental difference is that the mutation in Duchenne prevents the production of any protein, whereas in Becker, you get a protein that is missing part of its structure. Har man en mutation, en förändring i den här genen dystrofin, så kan man få två olika sjukdomar. Det ena är Duchennes muskeldystrofi, och den karaktäriseras av att man har en total förlust av dystrofinet. Eller så kan man få en mindre vanlig variant som heter Beckers muskeldystrofi, och då har man lite kvar av dystrofinet. Duchenne is a severe disease. Becker can be severe, but it can also be very mild. And that has helped us to understand the importance of different parts of the protein. Och Duchennes muskeldystrofi, det är den allvarligare varianten. Och Beckers muskeldystrofi, den kan ibland vara väldigt mild och ibland allvarligare. Och det här har hjälpt oss förstå vad det är som kan styra svårighetsgraden och ge ledtrådar till behandling. And one of the things that's unique about Duchenne muscular dystrophy is that we have an incredibly wide range of mutations that cause this disease. That's in contrast to, say, cystic fibrosis, where we have one or two very common mutations that are present in the majority of patients. This has consequences when we try to think about patient-specific therapies. En sak som kännetecknar Duchennes muskeldystrofi, det är att det finns en väldigt stor mängd olika mutationer som kan ge den sjukdomen. Och det skiljer sig från en annan vanlig ärftlig sjukdom, cystisk fibros, där det bara är egentligen 2 som är de absolut dominerande mutationerna. Och den här mängden olika mutationer gör att man måste liksom hitta för varje individ en specifik typ av skräddarsydd behandling. So, for example, in red are the nonsense mutations which can be treated with Translana, the product from PTC Therepeutics. Och i rött så ser man här en undergrupp av patienter med Duchennes muskeldystrofi där sjukdomen orsakas av så kallade nonsensmutationer. Och den här gruppen, där har man möjlighet att behandla med Translarna som produceras av PTC. And we need to understand what happens in DMD in terms of the pathology in order to understand potential treatments. So when dystrophin is missing, we have a number of downstream consequences. Och för att komma fram till en ny behandling så måste man förstå själva sjukdomsmekanismen. Och det här illustrerar hur förlust av dystrofin, som står i rött högst upp, för med sig en kaskad av följder i muskelcellen. The key thing about not having dystrophin in your muscle is that when you move the muscle, you get damage. So activity-induced damage is the problem. That leads to increased calcium in the muscle that causes a whole series of changes that leads to damage to the muscle fiber, inflammation and scarring of the muscle. Så själva grunden, det är då förlusten av dystrofin längst ute i muskelcellens membran. Och den förlusten ger som följd att man vid aktivitet av muskeln, när den anstränger sig, då kan man får man ett inflöde av kalcium, och så i sin tur så ger det upphov till nedbrytning av muskulaturen.
But dystrophin is not just a mechanical link, as I'll show you in a moment. It is also involved in regulating processes within the muscle. And it's the loss of this cell signaling that also leads to a loss of strength. Sen har dystrofin en annan roll också utöver den här mekaniska som han tidigare beskrev. Och det är att den också är viktig för cellsignalering i muskeln. Som också är av betydelse för utveckling av muskelsvaghet. So we can potentially try to restore dystrophin, or we can try to counteract some of the downstream problems. Så om man tänker sig vad man skulle kunna angripas utifrån behandlingssynpunkt, så kan man antingen försöka ersätta dystrofinet, eller så kan man gå på det här mekaniska funktionen eller cellsignaleringsfunktionen i sig. DMD is a devastating disease, but it is much better these days than it used to be, because the presence of respiratory assistance stops the problems that happened in teenage boys. Drug treatments can help to support cardiac function, and corticosteroids in many cases slow the progress, and that has beneficial effects in the short term but also in the long term. Och Duchennes muskeldystrofi, det är en allvarlig fortskridande sjukdom, men även utan de här kommande behandlingarna så har vi väldigt mycket hänt när det gäller effekt av behandlingar som finns här och nu. Och två viktiga delar här är ventilatorbehandling, att man förbättrar andningsfunktionen, och också effekter av kortison som har en god effekt både på skelettmuskel och på andningsfunktion och på hjärtfunktion. So although we can prolong life and we can increase the quality of life by good medical care, we still urgently need a way of stopping the progressive muscle decline. Men trots att det här förbättring av nuvarande vård med de här behandlingsinsatserna förbättrar livskvalitet och överlevnad, så finns det ett jättestort behov av att hitta nya behandlingar. And animals play a key role in discovering new treatments for DMD. We work initially in cells, in culture, without animals, but we then move to the MDX mouse, which has a mild version of the disease, and then into a dog model, which has a much more severe version. I just warn you to be careful. If we can cure a mouse, it doesn't mean we can cure a man. There are many steps between treating a mouse and treating a man successfully. Djurmodeller är väldigt viktiga för att få fram nya behandlingar mot Duchennes muskeldystrofi. Man börjar ofta med cellexperiment för att se att ett nytt potentiellt läkemedel har effekt där. Sen går man över till en musmodell som heter MDX-mus som har en förändring i dystrofingenen. Och sen till en hundmodell. Också en varning från Nick att även om det är så att man får en behandling som hjälper i musmodellen, så behöver det inte alls innebära att den har samma motsvarande goda effekt hos människa. And doing clinical trials in DMD is not easy. It's not easy for patients, but it's tricky because it's a rare disease. We need to use multiple centers. The natural history is always changing as we get better and better at looking after patients. There is a strong resistance to placebos because nobody wants to be not on treatment. And finally, trials have to be quite long-term trials, at least a year, in order to be able to see functional benefit. Sorry, that's a huge lot.
Ja, Nick tar upp svårigheter med att utföra kliniska prövningar på människan mot Duchennes muskeldystrofi. Och några av punkterna som gör det svårt, det är dels att det är en sällsynt sjukdom, 1 av 5 000 födda pojkar. Och det betyder att man måste ha många centra som ingår i studien. Också det att naturalförloppet förändras med tiden. Vi får hela tiden bättre behandlingar och då är det svårt att jämföra en behandlingseffekt eftersom det hela tiden basen fortfarande förändras. En tredje svårighet rör hur man ska hantera placebo. Man vill gärna i prövningar ha placebo, alltså sockerpiller. Men vem vill ha det? Alla vill gärna ha behandlingen, alltså den effektiva behandlingen. Det gör det svårt också. Och den sista punkten var svårigheten att mäta en effekt om man har en kort behandlingstid. Att man behöver långa behandlingstider för att verkligen se effekt. And so, for example, in order to get a drug approved, you have to show a functional benefit. And for a long time, our best measure was the 6-minute walk distance. And as you can see from the graph on the left, if you treat boys under 7 years old, they don't actually show a decline. Sorry, boys under 7 years old don't actually show a decline. Only boys over 7 show a decline. Så för att få ett preparat godkänt som läkemedel så behöver man funktionella studier. Och till åtminstone helt nyligen så var det bästa funktionella måttet 6 minuters gångtest. Och det här illustrerar hur man normalt sett har en försämring av gångförmågan vid Duchennes muskeldystrofi först när man är över 7 år gammal, inte innan dess. And this is made even more difficult because if the boys are over 7 but are still walking a good distance, such as more than 350 meters, again, they don't show a decline in a year. Only those under 350 meters show a decline, and some of those may be non-ambulant at the end of the trial. Sen har det visat sig bli ännu svårare om man ser på de som är över 7 år gamla. Att om man från starten där kan gå mer än 350 meter, ja då händer det med eller utan behandling inte så mycket ändå på ett år. Man fortsätter att kunna gå ungefär samma sträcka efter ett år. Det är först om man kan gå under 350 meter som man ser en förändring där man sen också kan jämföra behandling och inte behandling. So, as a result, trials are now trying to use other measures. For instance, with boys under 7, there's a number of good functional measures such as the rise from the floor, climbing 4 steps, time taken to walk, run 100 meters, or time taken to walk, run 10 meters. And then there are a number of functional scales, such as the North Star Ambulatory Assessment, that can be used, again, to get an idea of whether function has changed. Så för att förbättra utvärderingen i kliniska studier så har man sett att ett tillägg av andra studier eller utvärderingsmått än 6 minuters gångtest förbättrar möjligheten att se effekt av ett läkemedel. Till exempel för de som är under 7 år, att man lägger till de här testerna. Hur lång tid det tar att resa sig från liggande till stående, att klättra 4 steg på en trappa. Hur lång tid det tar att gå 100 meter, 10 minuters test. Och så en funktionell skala som heter North Star Ambulatory Assessment Scale. There are respiratory scales which can be used for both ambulant and non-ambulant. And then there are a number of functional assays for respiratory that can be used for ambulant and non-ambulant. And then there are functional tests for the upper limb, for the arms, in non-ambulant patients, and scales such as the PUL-1. Och sen ytterligare utvärderingsmått som blir viktigt att ha med, det är andningsfunktion som kan användas både på gångare och icke-gångare. Och så finns det för de som har förlorat gångförmågan ett mätinstrument för att mäta förmågan hos övre extremiteten som heter Upper Limb Assays och PUL-1. So now it is easier to design trials
for all ages of DMD patients. And I think that's a very important step forward in the last 5 years or so. Och en viktig sak som har hänt de sista 5 åren, det är att med den här kunskapen om vilka mätinstrument som ska användas så har det blivit lättare att designa bra studier för ett spektrum av åldrar och funktionsgrader, kan man säga. So we'll focus first on producing dystrophin, what I would call genetic therapies. And as we know, DNA is translated to an RNA. That RNA is processed to a messenger RNA and goes out into the cytoplasm of the cell to be translated into a protein. Så nu kommer Nick fokusera på dystrofin och vad man kan göra med dystrofin i sig i behandlingssynpunkt. Och först då basen för det hela är då att dystrofingenen, det är DNA, arvsmassan. Just dystrofingenen kommer då kodas till RNA som är en budbärare för informationen. Och den i sin tur översätts till proteinet dystrofin. So we can look at adding a functional version of the dystrophin gene or editing the dystrophin gene or potentially, and I'm not going to cover this, using cells to replace a functional version. Or we can modify the RNA, which is the exon skipping I'll talk about. Or we can modify the way that the message is translated into a protein. Och så finns det en mängd olika nivåer då, på vilket man kan få ett bättre dystrofinnivå i cellen. Överst så ser man att man då kan till exempel tillföra dystrofin som en ny gen. Eller man kan förändra dystrofinet, editera gene editing. Man kan också modifiera RNA, till exempel exon skipping behandling. Och slutligen så kan man också förändra själva översättningen till proteinet. Och där är ataluren, translärarna ett exempel på det. So if we're thinking about the gene therapy approach to gene addition, then we make use of viral vectors which are very good at getting their genetic material into cells. There are a whole range of different viruses. They cannot reproduce because their replication genes have been removed, and so they have to be generated in cell cultures like this, where you have cells in a dish, you add the genetic elements, and most importantly, no, we can't do that. The piece that you want to put into your virus is specifically tagged. And when you put these into the cells, you get out recombinant virus that carries your gene of interest, in this case, a version of dystrophin. Så här går då Nick igenom hur man då kan få dystrofin som man kan föra in i cellen för genterapi. Och då måste man ha en bärare av genen. Man har ju dystrofinet som genen man vill ha in, men man måste ha en bärare som kan få in den i muskelcellerna. Och de här bärarna är virus av olika slag. Det finns en mängd olika virus som kan göra detta. Och figuren längst ner illustrerar då hur man då har celler i odling till vilka man då tillsätter de här bärarna som också innehåller dystrofingenen. Och sedan så får man till sist funktionella gentransfervirus som slutprodukt här. And it turns out that over a number of years we have discovered that the best viral vector is the adeno-associated virus, a small virus that does not cause any disease in man. Och det har under många år nu visat sig att det mest lovande och lämpliga viruset för genterapi, det är adenovirus-associerat virus. Det är ett litet virus och ett virus som inte orsakar någon sjukdom hos människa.
And Jeff Chamberlain, back in about 2005, used this approach to very successfully treat an MDX mouse. The question is, why has it taken us so long to get to human clinical trials? Och den här approachen med adenovirus-associerat virus, den användes av Jeff Chamberlain redan tillbaka 2005 för att i en musmodell så att säga, bota den med hjälp av genterapi med det här viruset. Och då kan man fråga sig varför det har tagit så här lång tid tills dess att den kan börja användas i kliniska prövningar. And there are a number of reasons. The first is it's actually difficult to produce large quantities of virus, and a mouse is very small compared to even a young human. Secondly, the immune responses in the mouse are different from the immune responses in humans. And third, when we do clinical trials, our first duty is to be safe. Och 3 viktiga orsaker här till att det har tagit så lång tid, det är dels storleken. Det är en enorm skillnad i den mängd gen- och virusvektor som man behöver till att bota en liten mus mot en människa. Och det andra är immunförsvaret är väldigt olika hos en mus och hos en människa. Och det tredje, det är säkerhet. Man måste ha en absolut säker behandling. And this is where the dystrophic dogs are very important because they act as a bridge between the mouse and man. And this is an example of the same sort of experiment but done in a dog. And the key thing, you can see lots of dystrophin positive fibers on the left. And most importantly, the top panel shows a measure of the walking ability of these dogs. The green is the normal dog, the red is the untreated dog, and the dark grey are the dogs treated with a high dose of virus where they have become almost normal. Och här kommer Nick in på att använda sig just av en hundmodell av sjukdomen som en sorts brygga mellan tidigare försök på musmodeller till att göra kliniska prövningar hos människa. Och om man ser på motsvarande behandling med adenovirus som bärare av dystrofingenen i hundmodellen och sen ser på gångförmågan som illustrerat i figuren upp till höger, så ser man i grönt gångförmågan hos en normal hund och i den röda nedre en hund som har motsvarigheten till Duchenne och det gråa en som är behandlad med den här genterapin. And so now we have 4 groups pursuing clinical trial using AAV to transfer a microdystrophin, a very shortened version of the dystrophin gene. These 3 different groups, Unite DMD hasn't started, but the other groups have all started. They're all slightly different. A different AAV, thank you. No, there's I'm pressing the wrong button. A different AAV and a different version of microdystrophin and a different promoter. So little differences in trial design. So whilst we have competing trials, they will tell us a lot about the potential for gene therapy and DMD. Så det finns för närvarande 4 grupper företag som bedriver forskning med adenovirus-associerad baserad genterapi. De skiljer sig lite grann i upplägg i dystrofinet. Alla är de små dystrofin där man alltså tagit bort delar av de här repeterade sekvenserna som inte behövs. Men de skiljer sig lite, så tillsammans så kommer de ge viktig information om vad som är viktigt att behålla och vad som man inte behöver i dystrofingenen. So Unite have not yet started. Solid
have started with a low dose and have reported no particular problems, but equally a very low level of dystrophin. Pfizer has not reported anything yet, so I have going to show you some information that Sarepta reported in October of last year. Och bland de här 4 så har Unite DMD inte startat än. Solid Gene Therapy, de har startat med låg dos och de får lite uttryck. Pfizer finns det inte resultat än. Sarepta har resultat som ni kommer gå in mera på nu. So there are 4 Sarepta subjects between 4 and 6 years old treated with a high dose of viral vector. And I just draw your attention to the creatine kinase levels prior to treatment, which are 20 to 34,000, and the creatine kinase levels at the last visit in October of last year, when they range between 1 and 9,000. Så Sarepta-studier här, där finns det rapporter från 4 pojkar som var mellan 4 och 6 år när de fick behandlingen. Och så ser man längst till höger de här kreatinkinosvärdena, alltså blodvärde av muskeltypiskt ämne i blodet. Och om man jämför de värdena där uppe med hur de ser ut efter behandlingen vid senaste besök, där man har en rejäl sänkning av det som är markör för behandlingseffekt. This is not normal, but is a massive decrease. Så det är inte normala värden, men det är en väldigt stor sänkning. I don't know how well you can see this, but this is one of those sections through the muscle, through a biopsy from these patients. The top panel shows the section before treatment, and the bottom panel with lots and lots of red staining round the fibers shows the expression of the microdystrophin. Nu kommer vi tillbaka till de här tvärsnittsbilder av hur muskeln ser ut och hur mycket dystrofin de uttrycker. Och dystrofinet är då det här röda som omger varje muskelfiber. Och det kan vara lite svårt att se, men om ni ser den övre raden, då är det från de här 4 pojkarna innan de fick genterapin. Och den undre så ser man att det dyker upp dystrofin hos var och en av de 4 pojkarna. This is as good, if not better, than what I showed you in the dogs. Så det här är, you said it as good or not better, but as good. As good, if not slightly better. Så resultaten är åtminstone minst lika bra som resultaten som ni tidigare visade hos hund. And this is a very busy slide, and I apologize, but there are some key points. The North Star assessment was improved. The time to rise was improved. The 4 stairs climb was improved. The 100 meters was improved. And the 10 meters was improved. So functional changes, even in this preliminary data, that look very promising. Nu är det här väldigt omfattande slide, men några huvudbudskap att ta med sig, det är att den här visar en samling av olika utvärderingar. Längst till höger hade vi det här kreatinkinos som vi såg att det var en kraftig sänkning. Och då alla de andra, det rör sig om olika funktionella utvärderingar. Det är det här North Star Ambulatory Assessment, ett helt paket av utvärderingar. Det förbättrades. Man såg också en förbättring i tid att resa sig från liggande till stående. Tid att gå 4 trappsteg. Tid att röra sig 100 meter och 10 meter. Så i alla dem så var det förbättring. So that's very exciting, and I look forward to the next announcement. Now I'm going to move on to exon skipping as an alternative way of generating dystrophin. Lite kort, nu kommer Nico över till en annan typ av behandlingsmodell, alltså exon skipping. This shows the exons, all 79, from the DMD gene,
where the ends are vertical, that means that they contain all the information within that exon to encode for a set of amino acids. But where there are pointy bits or indented bits, that's where an additional base from the next exon or the previous exon is required to complete the set of amino acids. Så det här visar dystrofingener, den består av 79 byggblock. Och för några av de här byggblocken så kan en förändring av en kodande del just före eller efter det här byggblocket, i början eller slutet av byggblocket, gör att det inte passar ihop. So for instance, if we have a deletion of exons 49 and 50, we now see that there is a blunt end at 48 joining to a pointy end at 51 that shifts the reading frame and so leads to an early premature stop mutation and the loss of dystrophin. Och här visar Nick ett exempel på om man förlorar 2 byggblock som en orsak till att man får Duchennes muskeldystrofi. Om man förlorar byggblocken 49 och 50 så innebär det att änden här från byggblock 48, den passar så att säga inte ihop med början på byggblock 51. Och då får man bara gallimatiasis när det här genen ska läsas. Den är ur läsram som det kallas. But if we can skip exon 51, then we have 48 can join to 52 without disrupting the open reading frame. Så om man då tänker sig att man från början har då förlusten av exon eller byggblock 49 och 50, men så istället också tar bort 51, ja då får man 2 ändar som passar varandra så att genen läses. Det blir kortare, men den blir funktionell. Okay. So we had 2 competing technologies tried to skip exon 51, which was the Prosenza Biomarin partnership, which used 2-O-methyl phosphorothioate oligonucleotides, and they could not show a beneficial effect in their final clinical trial, and they had some toxicity, particularly where the drug was injected. Och det finns generellt sett två typer av exon skipping som har kommit långt i prövningar. Den första som slutligen leddes av Biomarin, den ledde inte fram till några positiva resultat i den sista prövningen och inget positiva resultat och också en viss toxicitet lokalt. In contrast, Sarepta used a different form of oligonucleotide called a PMO, and they got accelerated approval back in 2016 because the drug was very safe, although it was relatively inefficient. And so FDA approved it on the basis of increased levels of dystrophin, but those dystrophin levels were very low. Det andra preparatet det har tagits fram av Sarepta och det är en annan kemikalie som hade betydligt mindre toxicitet och det godkändes i USA i en sån här fast track hantering och det hade effekt och det var låg toxicitet men effekten var relativt låg. So there's a clear need for a more efficient delivery system. The proof of principle says this approach works, but we need to be much more efficient. Så här långt ska man säga att man har verkligen visat att principen den håller. Man kan få dystrofin att uttryckas, man får en behandlingseffekt, men man behöver förbättra effektiviteten.
And one way of doing this is to take a cell-penetrating peptide, link it to the antisense, and deliver that. And that turns out to be stunningly efficient, as we and various others have shown. Och nu kommer vi in på nyare modifieringar som kan visa sig lovande för att förbättra det här. Och det är att man till den här kemikalien som ska ge den här exon skipping, om man då sätter till en liten peptid. Peptid är som flera aminosyror, en kortare bit av ett protein kan man säga. Kopplar man ihop det, ja, då får man en markant förbättring av effekten. Och det har Dominic varit med och visat. And as far as I'm aware, there is only Sarepta that is taking this approach through to clinical trial, and they have a candidate that has already been through phase 1. Och bland läkemedelsföretagen så har Sarepta tagit ett sånt här preparat in i en fas 1-prövning, alltså en tidig klinisk prövning. An alternative approach that is taken by Wave Life Sciences is they've been able to make a more chemically pure version of an oligonucleotide that is a stereo pure. Now, by stereo, I mean that molecules can be arranged either with a left hand or a right hand shift, and a standard oligonucleotide is a mixture. What Wave can do is produce one that is pure, and that seems to change toxicity and efficiency very strongly. En annan approach som man kan ha för att förbättra effektiviteten av kemikalien som utför exon skipping. Den här kemikalien det kallas för oligonukleotid. Och det är en blandning av, så att säga, de kan vara vridna åt lite olika håll. Och företaget Wave har hittat ett sätt att att bara producera ultrarent bara den mest effektiva och minst toxiska varianten av den här oligonukleotiden. And so they are very close to completing a phase 1 clinical trial, again targeting exon 51, and they will be releasing the results of that study very soon. Och Wave de är på väg nu att avsluta en fas 1-prövning väldigt snart, så vi ser fram emot att se resultat av detta och komma förhoppningsvis vidare i kliniska prövningar där. An alternative permanent version of exon skipping can be achieved by gene editing. And what we have here is work done in Eric Olson's laboratory in Texas, where they made a mouse that was missing exon 50 and then used CRISPR-Cas9 technology to skip exon 51 permanently. And what we can show is this is the normal mouse, this is their exon 50 deleted mouse that is dystrophic, and this is the treated mouse with a single treatment. Sen kommer Nick in på en annan variant att förbättra dystrofinnivåerna i cellen. Det är att man bygger på det dystrofin som finns där. Inte tillsätter ett nytt dystrofin, utan bygger på det som finns där och sen förfinat förändrar den befintliga genen med ett system som kallas för CRISPR-Cas, som ni kanske har hört om i olika sammanhang, som är väldigt lovande. Och det här visar experiment från Eric Olsons labb i USA, där han i en modell behandlar med det här CRISPR-Cas och där man kan se att det leder till att man återfår dystrofinnivåerna där man i mellanraden ser att det inte finns någonting när man inte har behandlat och sen till höger ser att man återfår dystrofinet. That is in a mouse, but very excitingly for us is the work that was done last year in a new dystrophic dog colony that we have developed at the Royal Veterinary College, where our dogs are also missing exon 50. The same approach was taken. This is the wild type dog. This is our dystrophic dog. This is a low dose of CRISPR-Cas9, and this is a high dose of CRISPR-Cas9.
So what worked in the mouse, we can show also works in the dog. Så då är vi tillbaka till den här bryggan från mus till människa. Och där Nick, efter Erik Olsens försök på mus, då har Nicks grupp visat att samma princip gäller också i hundmodellen. Om man behandlar dem med det här CRISPR-Cas för att förbättra dystrofinet. Den här nummer 2-raden, där ser man de sjuka hundarna, inget dystrofin. Och behandlar man med låg dos, det här CRISPR-Cas, så får man i nästa nivå visst uttryck. Behandlar man med hög nivå så får man får man tillbaka rejäla nivåer av dystrofinet. And because this is an editing of the DMD gene itself, this should be a permanent effect. Och eftersom det här bygger på att man så att förändrar själva läsbarheten av dystrofinet, så förmodar man att det här är en permanent effekt. So, one of the questions is how much dystrophin do we need? The exact amount will depend on the status of the patient and the form of the dystrophin. We don't know if the microdystrophin will be as functional in humans as the normal dystrophin. I'm going to skip a few of these if that's okay. Studies in Becker, asymptomatic families and carrier females suggest that 20 to 30% prevents disease. Recent work by Helge Amthor, which was presented last month at a myology meeting in France, suggests that in DMD, even very low levels of dystrophin has a demonstrable clinical benefit. And finally, work in dystrophic mouse, such as work done by my lab, shows that about 15% of normal will be sufficient to prevent contraction-induced injury. Så en viktig fråga att ställa sig, det är hur mycket dystrofin behöver man egentligen för att få en bra effekt? Och det här vet man att det varierar lite på vilket dystrofin det är, vilken sjukdomsfas och ålder man är i. Men generellt sett så visar studier på patienter med Beckers muskeldystrofi och bärare av dystrofinförändringar att ungefär 20-30% det är ger en fullgod effekt. Sen finns det andra studier som har visat ganska nyligen, en fransk studie, att betydligt lägre nivåer kan räcka för att ha en bra effekt. Och Nick och andra har visat i musmodell att 15% eller kanske till och med lägre ger en riktigt bra effekt. So hopefully I've enthused you that there are a number of ways that we can go about trying to restore some dystrophin to muscles, and that a number of those are either in clinical trial or are close to clinical trial. Our worry is whether we will get an immune response to that new dystrophin. Work we did a long time ago suggests that shouldn't be a problem based on mice. Jerry Mendel claimed that that was a reason why his very earliest clinical trial of AAV failed. And there are a whole series of questions that we still need to consider. But at the moment, immune responses to dystrophin do not seem to be a significant limitation. Så Nick har presenterat data som förhoppningsvis verkligen visar att det är väldigt lovande att föra in dystrofiner och öka dystrofinnivåerna. Men en svårighet man har att hantera, det är möjligt immunsvar mot dystrofin. Om man tidigare inte har haft dystrofin och sen utsätts för det, så kanske kroppen reagerar med immunförsvar mot det. Och det har dykt upp som svårigheter tidigare. Men med nuvarande system så här långt så ser man inte de här svårigheterna med immunsvar mot dystrofin. And the final way of getting dystrophin expression is that used by PTC, where they developed ataluran as a molecule that would read through those premature stops created by mutations. And this is the original paper describing the work in mice. And as you can see,
The wild type mouse has dystrophin staining, the MDX dystrophic mouse doesn't, and the mice treated with ataluran showed restoration of some dystrophin. Och så skiftar Nick över till en annan typ av behandling för ökad dystrofin, och det gäller den här undergruppen där förlusten av dystrofin beror på att man har en för tidigt stoppsignal, en enda förändring. Och det kan ataluren komma åt, och det här visar tidiga försök som gjordes på mus tillbaka i tidigt 2000-tal, där man ser i mittbilderna här hur obehandlade möss inte producerar dystrofin och hur man efter behandling med ataluren får tillbaka uttryck av dystrofin i muskel och i hjärta där också faktiskt. And PTC took this through a series of clinical trials, and on a subgroup analysis of the final trial was able to show there was improvement in patients on ataluran, and this was approved by the EMA in 2014 as Translarna. Och efter de här musmodellerna så har PTC tagit Translarna genom en lång serie av kliniska prövningar, och det har slutet blivit godkänt från 2014 och framåt för behandling av undergruppen av Duchenne muskeldystrofi som beror på för tidig stoppkodon. So that's ways of restoring dystrophin. The alternative is to tackle the downstream problems, and there are a number of different approaches, and I'm going to just highlight a few of those. Så nu skiftar Nick spår igen, och istället för att då titta på dystrofin så kan man titta på andra delar i cellen som är viktiga för dystrofins funktion och hur man kan angripa det. So the first is vamorolone, which is produced by ReveraGen, and this is a very interesting approach. This is a molecule that looks like a steroid, has some of the actions of the steroid, but in theory should have much less side effects than standard corticosteroids. Och ett sådant sätt att angripa det på, det är med vamorolon. Och vamorolon, det är en steroidlikt ämne som ser ut väldigt mycket som kortison. Men teoretiskt så borde den ha betydligt mindre biverkningar än vanligt kortison, men bibehålla effekten. And essentially, the modified steroid does not switch on as many genes as corticosteroid does, but still represses the inflammatory system. Och det finurliga med vamorolon, det är att den kan så att säga dämpa just immunsvaret, men den slår inte på alla de gener som förmedlar bieffekterna. And their phase 2A trial in DMD showed a really good effect on CK, on inflammatory markers, but did show two side effects, one of which was weight gain in some patients, and the other was adrenal suppression, which is a common problem with corticosteroids. Och man har utfört klinisk prövning till det som kallas för fas 2A, och det visade på en bra effekt med sänkning av kreatinkinas som ett effektmått och också inflammatoriska markörer. Man såg dock två typer av biverkningar, och det ena var viktökning och det andra var att man fick en nedtryckning av binjureeffekten. So now they're going to do a trial which compares vamorolone directly with prednisone, the most common steroid that's used in DMD. And I'm very excited by the work. The animal work is good. The initial work in patients looks promising. And this would be, I think, a significant step forward in our ability to at least modify the progression of the disease.
Och nu är det då på gång nästa steg som då blir fas 2B-prövning kliniskt, där man vill jämföra vamorolon med prednisolon. Och det kommer bli väldigt både spännande och viktigt för att förbättra behandlingen av Duchenne. There's been a long interest in whether myostatin control will be beneficial. Myostatin is what stops most of us generating big muscles. We just get the muscles that we need. And clearly, if you could block myostatin, you'd get bigger muscles. And so that has been very exciting. And we know in animals, for instance, mice without myostatin are huge. Some breeds of cattle have a mutation in myostatin that makes them extra large. There's a thing called a bully whippet. Whippets are normally small little dogs, but the bully whippet has huge muscles. And there is at least one human where there appears to have been a mutation in myostatin leading to big muscles. Så går Nick igenom en annan behandlingsmodell som bygger på myostatin. Och myostatin är ett ämne vi har normalt sett i kroppen som hämmar att muskeln ska fortsätta att växa och växa. Och det finns spontana förändringar i den här genen beskrivna hos både hundar och hos kor. Och man kan indicera hos möss också. Och som ni ser på bilden här uppe så får de alltså en ökad muskelmassa. Det finns beskrivning hos en människa, ett barn också som har det som en förändring. Men här kommer då Nick gå igenom hur man skulle kunna tänka sig att använda det som behandling. And there have been a number of strategies and a number of clinical trials which have generally not been successful. And the most recent of these to declare was Pfizer, who have discontinued their antibody to block myostatin. There's an alternative approach that Roche are using, and they're now enrolling for a phase 2-3 clinical trial. So one hopes that they are going to be successful on this. Här står listat ett antal kliniska prövningar som antingen har gjorts och inte varit framgångsrika. Också några som är på gång där både Pfizer och Roche har olika modeller på gång som vi får se om det visar effekt eller inte. But there's some work that came out quite recently that suggests the reason that myostatin inhibition has not been successful is that actually the levels of myostatin, here labeled as GDF8, in both SMA and DMD patients is very low. So maybe it's too low to be worth blocking, or maybe blocking the only low levels doesn't really have a significant effect. However, if one could stabilize the muscle, it may be possible to gain a beneficial effect subsequent to stabilizing the muscle, for instance by restoring dystrophin. En förklaring till att de här tidigare prövningarna med myostatinhämmare inte har funkat har beskrivits av en fransk grupp nyligen. Och där den här figuren visar att jämfört med normalt när man har myostatin så är nivån av myostatin redan väldigt sänkt, pressad när man har Duchennes muskeldystrofi. Och det vill säga att då gör det inte så mycket till eller från att man har myostatinhämmare för nivån är redan så låg. Men möjligen skulle det kunna vara så att om man kombinerar myostatinhämmare med en annan behandling som stabiliserar dystrofinet så att man får upp nivån, att det då skulle kunna vara en effektiv behandling. And indeed, another concern is that the antagonist for myostatin, follistatin, is very high in DMD patients. Och en annan sak som att oroa sig något över, det är att det finns en antagonist till myostatin som heter follistatin, och den är redan väldigt hög vid Duchennes muskeldystrofi. Now I'm running out of time, so I'm going to go through the next few slides fairly quickly. This is just to say that there are other therapies that are approaching the potential for being approved. Idebenone here
seems to work quite nicely in patients that are not taking corticosteroids. So is an alternative for those patients who can't tolerate corticosteroids. Do you want to do that quickly? Ja, nu går vi lite snabbt igenom, för vi håller på att ta slut med tiden här. Andra behandlingar. Det första var Idebenon från Santera som har visat sig ha effekt på pojkar och män som inte behandlas med kortison. Catabasis are pursuing an alternative anti-inflammatory, again inhibiting at the level of the NF-kappa beta, which is a key part. Phase 1 has been published, phase 2 has been reported by the company, and phase 3 is enrolling. Catabasis har en produkt som på samma vis som Vamorolon kan man säga, försöker angripa inflammation utan att få biverkningar. Det slår mot NF-kappa B och de har försök i ganska framåt i kliniska prövningar nu. I was going to tell you about our special dog colony at the Royal Veterinary College, which we originally saw as a patient who came in. We traced the patient's parents and eventually got a litter, including an affected female, and we have built up a colony now of dogs that are lacking exon 50, and we're starting clinical trials with Exonics and with Pfizer in order to try to understand better some of those translation issues from mouse to man. Och Nick hade tänkt att beskriva i lite mer detalj en ny hundmodell som de närmast accidentellt, som jag förstår det, hittade genom en hundpatient som kom in som visade sig ha en förändring i dystrofin, förlust av exon 50, och de fick jaga rätt på deras mamma och pappa, och så har de fått en koloni av hundar på vilka de nu vill genomföra kliniska prövningar, bland annat med Pfizer. These dogs have badly affected muscles, which are on the left-hand side compared to the wild-type littermates. De har rejält påverkat muskulatur som ni ser. De påverkar hundar till vänster mot normalt till höger. They are very susceptible to contraction-induced injury. Och de är väldigt känsliga för aktivitetsinducerad skada i muskeln. And we have a whole mass of measures which we hope to be publishing very soon. Och de har en hel mängd utfallsmått som de ska publicera snart på de här hundarna. So, what I hope I have given you is an update on the approach to therapies. I have focused a lot on the restoration of some form of dystrophin because that deals with the cause of the disease, but also a number of other therapies I've highlighted which can be added to the restoration of dystrophin to make a more effective combined therapy. Så Nick hoppas att han har gett dels en bred översikt av kommande nya behandlingar med ett speciellt fokus på dystrofin som är det kanske centrala och viktigaste. Och slutligen då också med tillägg av andra typer av behandlingar som kan komplettera dystrofinbehandling. I hope I've stressed to you the importance of the animal models, but also how careful we must be when translating from the animal model result through to a potential human treatment. Och Nick hoppas att han verkligen har betonat betydelsen av djurmodeller för att få fram nya läkemedel, men också hur försiktig man måste vara att tolka resultat på djurmodeller. And I hope all of us are very grateful for the involvement of companies because that's how drug development is speeded up. It's not something that academics and patient organizations can do on their own. We don't have the skill set. It does mean there are a number of potentially competing different approaches, and therefore there's questions of investment of research funds, patients, and more importantly, the cost of treatment at the end. And these are all issues which I'm sure you're all involved in debating
because these are going to be key issues for the future. Och så slutligen vill Nick också betona betydelsen av läkemedelsföretag som komplement till forskare, patientorganisationer, för det tar enorma resurser att få fram dessa läkemedel, så att samarbetet mellan alla inblandade här blir viktigt för att få fram bra behandling. But I think the future is very exciting, and I fully expect to see very substantial clinical improvements in the next 5 years. Och Nick säger att vi är inne i en otroligt spännande tid, och han förutser en mycket stor förändring till det bättre med effektiva behandlingar inom de närmsta 5 åren. And I apologize for running over. Thank you. Absolute pleasure. Yes, I'm thinking, are there any questions? Frågor? Yeah. And mic, please. Yeah, I will be here for today, and I'll also be running workshops tomorrow, so I can answer any questions tomorrow. Yeah, But but we yeah, can take yeah. questions now. And after that, I don't know how you feel. Paus. Bensträckspaus. Lite man står som två kan sträcka, annars så får man ta en paus. Känns det som att ni vill ha det efter, eller ska vi köra vidare på nästa? Paus, vidare. Vi behöver röra lite, va? Ja. Ja, nej. 2 minuter bara, sträcka. Okej, vi kör frågor först och sen... So first, I would like to thank you very much for this excellent summary. My question is related to mini-dystrophin trials. This procedure seems to be the most promising for me, but my question is, what about the boys who already developed resistance or antibodies against adeno-associated viruses? So what are the chances for them, and what are the chances to repeat this therapy if necessary? So immune suppression or something like that. So can you comment a bit about this? Those are two absolutely excellent questions, and they are something that is really occupying people's thoughts and people trying to do experiments to work this out. In the trials to prove the success of this approach, patients who have neutralizing antibodies are being excluded. And obviously, patients that have been treated once develop neutralizing antibodies, preventing a second treatment. But we know from experiments, mostly in mice, unfortunately, that there are ways of removing those neutralizing antibodies, a process known as plasmapheresis, down to levels that may well permit an administration. We know that there are immune suppressive regimes that can be applied that appear to make it easier to repeat treat, so that may be something we can do in the future. But I'll be honest and say, until we know this method works in the absence of neutralizing antibodies, nobody is going to make that step in the clinical trials to treating people with neutralizing antibodies. We have to know it works first. Then that's the second question. And that's the kind of question we can absolutely look at in the dogs, because the dog immune system is closer to the human immune system than the mouse is, so that we can explore those questions of, can we do plasmapheresis? Can we do heavy immunosuppression? Are these options? And we will be doing that in the future. Jag ska ta en kort förklaring av det här bara. Så frågan här var väldigt mycket baserad på genterapi med minidystrofin. Och vad händer om man tillhör en liten undergrupp som från början har antikroppar? Alltså men det är inte... Om man har immunförsvar mot den här vektorn, adenoassocierat virus, vad händer då? Och Nick beskriver att det finns musexperiment som visar på att man kan genomföra det som heter plasmafres och andra immunmodulerande behandlingar. Men man vet att det är människa. Så än så länge vet man inte. Men Nick hoppas på att med hans hundmodell
Yes, I would like to ask, we have heard about very different approaches, different therapies, very exciting. And what do you see in the future? I mean, making these therapies available for the general public, the scale up, the health economy of the thing. Which therapies do you see hold most promise there? Also considering that the different mutations and so on. Okay, so I haven't stressed, partly through time. Can we just translate that Yeah, question yes, first? sorry, yes. Så det här var i korthet en ganska pragmatisk fråga. Så att, vad tror ni, också ur hälsoekonomiskt perspektiv, vilka av de här alla olika behandlingar som han har beskrivit skulle mest troligt komma till klinisk användning? Okay, so one of the things I haven't talked about is repurposing existing drugs, and there is still some work going on in that area. We've done some work in that area. As a combination therapy, they may be an option, and they have the advantage of being relatively cheap. Some of these new therapies, the genetic therapies, will not be cheap because of the huge investment that has gone into them. There are a few companies that are involved in development of therapies who do not have shareholders and who are at the moment saying that they intend to market at a rather lower price. One of those would be Reveragen. I don't think that all of their public statements, and I know all of these individuals personally, suggest that that will be made available at a reasonable cost. So the answer is we're going to have a range of different costs for a range of different therapies, and almost certainly it will be up to clinicians to decide whether it's appropriate to combine different therapies together to have a greater beneficial effect. I korthet så finns det ett flertal olika svar. Det ena är att man kan ha som bas för utveckling av läkemedel återanvända redan befintliga, redan registrerade läkemedel. Då får man ner kostnaden. Det andra är att man kan ha företag som har som princip att inte gå med vinst. Det kan få ner kostnaden, men för de flesta av läkemedlen så blir det dyra kostnader. Så det kommer att röra sig om ett spektrum av olika kostnader. We have one last question and then a short break. En sista fråga. Är det okej om jag tar den på svenska? Ja. Hej. Jag har en fråga egentligen varför man inte experimenterar med apor eller grisar, för de är väl lite mer människolika. It has been very hard to find a dystrophic pig. There is one naturally occurring dystrophic pig that has been discovered. It is more like a Becker pig, I think, than a DMD pig. There is also one that has been generated by cloning, genetic engineering and cloning. And at the moment, that's really not been used to test any therapies. It's a difficult model to produce because they don't have any breeding pigs that can produce these. They have to be cloned each time. Non-human primates, they're probably developing dystrophic monkeys in China as we speak, but I think ethically we would have real problems using those in the EU. And certainly in the UK. Några svårigheter med de modellerna som föreslogs här är att det finns en grismodell. Den är lite mer Beckerlik och svår att, använda i forskningsändamål. Och apor, där har man väldigt stora etiska problemställningar för att kunna använda åtminstone i EU. Well, that was the last question. Thank you very much, Dominic. Absolute pleasure.